Hej, jag heter Aisha. Hej, jag heter Amira. Och nu så ska vi lära er hur ni dansar till låten Chilla. Så ni börjar med höger hand och höger fot. Ni stiger fram så här. Och samma med vänster fot och vänster hand så här. Sen gör ni en mask med er kropp så här. Och så får ni till höger och gör ett klapp. Så här. Och så tillbaka vänster. Sen gör ni så här med händerna. Och ni tar två steg framåt och två steg bakåt. Så det blir höger, vänster. Och sen gör ni en shuffle dance. Det behöver inte vara exakt som vi har gjort. Utan om ni kan någon annan så kan ni göra den. Vi har gjort så här. Och sen så pekar ni på er själva. Så här. Ni behöver inte heller göra så här. Ni får göra på ett eget sätt. Sen så får ni till vänster och hoppar. Så här. Och sen gör ni tre dykningar. Först till höger, vänster, höger. Och hopp. Och sen tillbaka vänster, höger, vänster och hopp. Så nu när ni kan dansen så kommer vi göra det lite snabbare. Och jag kommer räkna med. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och nu kommer vi dansa till musik så ni får se hur det ser ut. Och kom ihåg att ni får göra på ett eget sätt och om ni har en egen stil så är det bara bra.